Tjena YouTube, det är Broski här. Och idag så har jag en sjukt frän tävling här till er. Och det är en tävling som jag gör i samarbete med EA Games, där vi kommer ge bort lite t-shirts och ett stort pris som är en Battlefield Hardline-väska. Ni har säkert sett den på internetbilder och så. Jag har tweetat om den för jag tycker den är så jäkla snygg. Och jag ska gå igenom lite vad ni behöver göra för att kunna vinna antingen en Hardline t-shirt eller första priset som är en väska. Så först och främst måste ni ha Battlefield Hardline såklart. Sen så behöver ni gå in i spelet och göra ett emblem. Och för er som inte vet hur man gör det så ska jag visa er alldeles nu här. Man går alltså in på sin Hardline-profil och man kan designa ett eget emblem. Man kan göra det hur man vill. Är man kreativ så kan man göra sjukt fräna saker. Och temat ska vara tjuv mot polis, eftersom att det är hela temat på spelet. Så antingen kan ni göra en polis, ni kan göra en tjuv, ni kan göra vad som helst, men det ska vara i det temat helt enkelt. Och när ni har gjort den så tar ni en bild på den och så skickar ni den till mig på Twitter, BroMeGaming. Så skriver ni hashtag BGLtävling. Så kommer jag kolla på dem och efter en vecka kommer jag välja några vinnare och jag kommer kontakta er. Och ni kommer få en Hardline t-shirt eller en väska. Så det är jävligt feta priser. Jag är väldigt glad över att vi får göra den här tävlingen på BGL. Så yeah, that's about it. Jag tänkte visa lite gameplay, men jag har märkt att jag är sjukt dålig för det här spelet, så jag måste bli bättre på det här först. Men jag ska börja köra lite live commentaries på det här, för det är jävligt kul att spela det. Men det här var kort och gott vad tävlingen handlar om. Gör ett emblem, ta en bild, tweeta den till mig, skriv hashtag BGLtävling, BIM, så är det med i tävlingen och kan vinna. Om ni har några frågor gällande tävlingen, kommentera gärna här nere. Och glöm inte att gilla videon, dela den med era vänner som kanske spelar Hardline, så kan de vinna om inte ni har spelat. Så yeah, that's about it. Det var inte så mycket mer att säga, utan lycka till allihopa. Och jag är jävligt taggad att se era Battlefield Hardline emblems. Så tack för att ni har kollat och stort tack till EA som låter oss göra den här tävlingen. Och ha en fet dag. Peace out!